Bill Clinton kommer att tala och sen även mamman till Trayvon Martin, en pojke som blev skjuten i USA 2012. Det var ett uppmärksammat fall då. Alltså många kvinnor kommer att prata och många mammor. Hur skulle du säga just att kvinnorna, mammorna framträder? Hur viktig är det här i sakfrågan för Hillary? Ja, det är väldigt viktigt. Jag tror att kvällens tema handlar ganska mycket om att undvika vissa andra teman. Det är ändå Bill Clintons kväll på sätt och vis, det vill säga han är huvudtalare. Och han är så mycket känd, han är väldigt uppskattad på sätt och vis. Men han representerar en politik som många inte längre stödjer inom partiet. Så man vill undvika den typ av fråga som han drev som president och som hon stödde då när hon satt i kongressen. De frågor som de satsar på ikväll, det är frågor som uppfattas som mycket mer positivt i förhållande till henne. Mindre kontroversiella egentligen. Mm. Kan du nämna några exempel på något som de vill undvika då? De vill undvika all den avreglering som ägde rum under den här tiden och väldigt många som ser de senare problemen som dyker upp som en produkt av den period. Frihandelsavtal som är starkt kritiserad bland många demokrater numera. Även brottslagstiftning som leder till att väldigt många svarta hamnar i fängelse på grund av det där. Det är sådana frågor som inte längre har den typ av stöd som de hade för när han var president. Sen samtidigt kommer vi väl också få höra, tänker jag, och det är ju motsägelsefullt, men det är ju som så mycket amerikansk politik, därför att Bill Clinton brukar ju också ofta omnämnas som den första svarta presidenten, alltså rent alltså bildligt talat, eftersom han ändå drev frågor som rörde svarta, och han är och även Hillary Clinton är väldigt omtyckta i det svarta communityn. Hon har ett mycket, mycket starkt stöd i den väljargruppen, och vi kommer väl förmodligen, med tanke på att den här mamman till en avliden svart ung man som sköts av polisen också, kan jag tänka mig höra en helt annan bild av det amerikanska samhällets uppdelning nu och de konflikter som vi ser eskalerar och andra beskrivningar av orsakerna till det än vad vi hörde förra veckan, och också helt andra lösningar skulle jag kunna tänka mig, och att där är kanske också en anledning till att Bill Clinton talar idag, att man liksom just både kring familj eller barnens rättigheter och framtiden för dem, men också då kanske de svarta som grupp kan komma fram.